Jag läser ur första Korintierbrevet, det 12:e kapitlet, verserna 1-11. I fråga om de andliga gåvorna, bröder, vill jag också att ni ska ha kunskap. Ni vet att när ni var hedningar drogs ni viljelöst med bort till de stumma avgudarna. Därför vill jag att ni ska förstå att ingen som är fylld av Guds ande säger förbannelse över Jesus, och att ingen kan säga Jesus är Herre om man inte är fylld av den heliga anden. Nådegåvorna är olika, men anden är densamma. Tjänsterna är olika, men Herren densamme. Verksamheterna är olika, men Gud är densamme, han som verkar i allt och överallt. Hos var och en framträder anden så att den blir till nytta. Den ene får genom anden gåvan att meddela vishet. Den andra kan med samma andes hjälp meddela kunskap. En får tron genom anden. En annan genom samma ande gåvan att bota. En annan får kraft att göra under. En får förmågan att tala profetiskt. En annan att skilja mellan olika andar. En kan tala olika slags tungotal. En annan kan tolka tungotal. Allt detta åstadkommer en och samma ande genom att fördela sina gåvor på var och en så som den själv vill. Texten talar om att vara fylld av den heliga anden. Vad menas egentligen med det? Jag tror det är bland det mest hoppfulla vi kan få höra. Att vi kan fyllas mer och mer. Att den ande verkligen vill uppfylla oss med allt vad Jesus vill ge oss. Och att vårt liv går ut egentligen på att fyllas på efterhand. Vi kan växa och utveckla oss. Livet är inte stillastående utan det finns en dynamisk utveckling i det kristna livet. Det är i alla fall så jag skulle tolka det här. Det skulle jag också göra, och det tycker jag också är hoppfullt. Och jag tänker att det är det som det mycket innebär att leva i sitt dop. När vi döps tar vi emot helig ande och sen är det ett växande i det. Jo, men så är det ju att vi får som ett frö, ett senapskorn genom vårt dop, och sen går livet ut på att det ska växa och blomma ut. Och det tror jag är väldigt viktigt att komma ihåg. Speciellt under de perioderna man tycker det går på tomgång. Då vilar fröet för att kunna växa upp. Och kanske den här tiden för många har varit lite tomgång. Men förhoppningsvis kan då anden börja växa och fylla på nytt. För det är ju aldrig för sent. Det tror jag också är viktigt att komma ihåg. Många människor tycker de har missat en stor del av sitt liv. Till och med Teresa av Avila, 20 år, gick på tomgång. Men sen kom anden med full fart. Och det tror jag vi måste komma ihåg. Att anden kan alltid förändra en syndare till helgon, som man brukar säga. Eller en medelmåtta till något lite mer och bättre. Så växande. Är det svårt att tala om helig ande? Har vi lättare för att tala om Gud och om Kristus? På ett sätt, det är lite lättare också att få så att säga en bild. Fader, son. Men jag tror ändå att anden är någonting som människor känner igen. Det är egentligen samma ord som vind. Att det är något som rör sig, något som sätter igång, något som ger liv. Och att då se att anden finns mellan fadern och sonen och vill dra in oss i mötet med dem. Det tror jag kan bli väldigt viktigt för människor att förstå, att det finns en kraft, en ande som hela tiden försöker få igång oss och få oss att leva ett fullt liv, ett Kristusliv. Jag tycker jag möter ganska många människor som är intresserade av andlighet men har lite svårare för religion eller för kristendom. Och då tänker jag så här att för mig så är den här texten viktig för att den ändå knyter ihop helig ande med fader och son och gåvor och kyrkans uppbyggelse och så. Det här intresset för andlighet som finns idag, vad står det egentligen för?
Det kan väl stå för väldigt mycket, men egentligen är det ju något djupt mänskligt. Att man vill inte bara nöja sig med det som är materiellt, det man ser på och kan äga. Utan att det finns en slags djup dimension. Men att då se att det har med Jesus att göra. Det är det som kan vara svårt för många som har fått allergi bara mot själva ordet Jesus. Och det är väl det vi får försöka hjälpa människor att komma över. Så att de förstår att anden är inte något fritt svävande, utan det är Jesus själv som har utgjutit anden när han har förhärligats och återvänt till Fadern. Och anden driver oss till Jesus och Jesus i sin tur till Fadern. Så att vi dras in i hela det treeniga livet. Vad betyder det för dig personligen att leva ett liv med helig ande eller fylld av helig ande? Ja, det betyder ju först och främst att man ser avståndet. Att det finns oändligt mycket mer som jag kan få. Och att jag måste vara beredd på att också släppa taget om många saker. För det är ju viktigt att inse att anden vill ha fritt spelrum. Och det är väldigt lätt att vi fastnar. Eller som Johannes av Korset säger, vi plockar blommorna på vägen. Istället för att gå framåt och ta emot mer och mer av anden. Så egentligen är varje dag att upptäcka ett nytt sätt att ta emot den heliga ande och ledas av honom. Ja. Texten talar ju här om olika gåvor, räknar upp olika gåvor. Varför får inte alla människor samma gåva eller samma gåvor? Ja, det skulle nog bli väldigt tråkigt om vi alla satt och tittade på varandra och kände igen allt i varandra. Eller tror du inte att det är kyrkans uppgift att samla alla dessa gåvor så att de får berika varandra, så att det blir utbyte, kommunikation, dialog? Eller vad tror du? Jo, men det tror jag. Det är jag också inne på. Ja. Att för att helheten ska kunna byggas upp så kan inte alla ha fått samma gåvor. Nej. Sen finns naturligtvis väldigt grundläggande saker som vi alla vill eftersträva, en större likhet med Kristus. Men vi är ju inte kopior, vi är inte klonade, utan vi är unika. Och det är väl det som kyrkan ska försöka ta vara på. Har du någon särskild gåva som du tänker att det där kanske är en nådegåva som just jag har fått? Ja, vi är ju aldrig bra domare i egen sak, men jag kom faktiskt att tänka på något från min ungdom. Jag var en sommar i Zürich för att lära mig tyska, märkligt nog i Schweiz där de talar dialekt. Och då hade jag ett samtal med pappan i familjen då, som frågade vad vill du göra med ditt liv? Och då sa jag något som själv förvånade mig, så att jag vill tjäna. Och det är väl inte precis det som en tonåring ofta ser som intressant, men nej, jag vet inte var det kom ifrån, men på något sätt har det då följt mig. Vi får väl tro att ibland får vi någonting som vi inte riktigt själva förstår. Just för att vi ska växa ut ur vår instängdhet och vår, ja, eller vad tror du själv? Jo, det var en gåva som du har fått. Ja, jag tänker ganska ofta på, och när jag läser om andens gåvor så fastnar jag ofta på att undervisa, förmedla kunskap. Och då tänker jag att, där tror jag att jag har någon talang som jag själv inte liksom har övat upp, utan bara en naturlig fallenhet. Och det har jag lätt för att tänka är, det här är en gåva från Gud, en andens gåva. Men sen kan ju det där variera genom livet och vilka situationer man finns i. Att ibland behöver anden skänka nya gåvor för att man har gått in i en ny uppgift eller så. Och det tror jag vi bägge som biskopar, vi tror ju att Gud ger en gåva utifrån den uppgift vi har i kyrkan och i världen. Att det är inte i första hand för vår skull, utan för att bygga upp, samla, och att alla dessa gåvor måste samordnas på något sätt. Så att man inte trampar varandra på fötterna, utan att det bidrar till helhetens godhet och skönhet. Och det tror jag är viktigt i vår individualistiska tid, att vi inte tänker det är min gåva, det är något jag ska ha nytta av, utan det ska vara till nytta för alla. Ja. Om man själv liksom sitter och funderar över vad kan jag ha fått för nådegåva? Hur ska man resonera? Hur ska man kunna få ett svar på den frågan? Jag tror först att man måste vara väldigt osäker, ödmjuk.
För det kan vara väldigt lätt att man tillräknar sig något. Men att man också är tillräckligt ärlig för att se vad säger folk om mig. För folk har ofta en viss träffsäkerhet. Det kan överdriva en kritik eller tvärtom, men på något sätt tror jag att vi i dialog med vår närmaste omgivning ändå kan komma fram till vad jag har min andliga styrka och gåva. Ja. En gåva som jag verkligen skulle vilja ha, och inte minst nu sen jag blev biskop, det är en god urskiljningsförmåga. För att få just det här att funka ihop olika gåvor. Och hur ska man liksom få det här samspelet? Och det är naturligtvis en av den helige Andes viktigaste gåvor, att se att gåvorna går ihop. Så att de inte går i clinch eller att man förtrycker gåvorna. Och det brukar vi ju säga i traditionen också, att ämbetet i kyrkan ska försöka se till att det blir ett smidigt utbyte mellan gåvorna. Locka fram de dolda gåvorna, dämpa några. Ja. Och det vet vi, det är inte alltid så lätt i ett mänskligt sammanhang att se hur det kan gå ihop. Men jag tror ändå vi måste lita på att det finns en gåva att urskilja andarna och hjälpa människor att se sin plats i det hela. Men lite helig osäkerhet behöver vi ha kring våra egna gåvor så vi inte blir för sturska. Det tror jag är väldigt viktigt, att vi är medvetna om att en gåva kan också ha en baksida. Den som leder kan också bli alltför auktoritär. Den som är ödmjuk kan bli alltför självutplånande. Alltså vi behöver också någon andlig vägledare som hjälper oss. Och det finns en väldig brist på andlig vägledning i vår tid. Det är så många människor känner behov av det, men få känner sig kallade att våga ge det. Ja, hur ska man hitta en god andlig vägledare om man är på jakt efter det? Ja, jakt. Det låter lite krigiskt. Ja. Men nej, de är inte lätta att finna, det vet vi. Men vi får ju lita på att den heliga Ande är själens främste vägledare. Och att han kan hjälpa oss att hitta lite varstans. Ibland kan det vara en bok, ibland kan det vara ett enskilt samtal. Men en av livets största gåvor är att hitta en vägledare som kan leda oss genom livet. Och det tror jag är väldigt sällsynt, att hitta en som står ut med oss under en längre tid. Men under tiden får vi ta till oss på olika sätt vägledning i böcker, enskilda möten, helgonens skrifter, Bibeln. Alltså det finns mycket att hämta. Vad utmärker en god andlig vägledare då? Jag brukar alltid säga att först måste man kunna lyssna innan man säger något. Och sedan våga säga det man tror att anden vill förmedla. Även om det är något jobbigt, även om det är något som kan såra. För på något sätt behöver vi också såras. Vi tillhör ju en sårad helare, Kristus som har lidit på korset. Och kan vi inte ta till oss de här svåra sakerna i vårt liv och smälta dem, då blir vi outhärdliga. Så att en andlig vägledare måste också kunna ta i lite med hårdhandskarna ibland. Men samtidigt ha den här milda, ömma, moderliga aspekten. Och det är det som är typiskt för den heliga Ande. Ibland kommer han som en stormvind, ibland som en susning. Och det måste väl en andlig vägledare försöka efterlikna. Eller vad tror du? Ja, det tror jag. Och jag tycker också det här med att bjuda lite motstånd. För är det någonting som jag har tänkt på och reflekterat över om jag ser tillbaka på mitt liv och när jag tänker att jag tycker att helig ande har varit extra nära, så har det varit som en liksom objektiv verklighet. Inte något jag har känt, inte en stämning, utan någonting som har bjudit mig lite motstånd. Och då tänker jag, jaha, det här är inte mitt eget inre bara, det är inte mina känslor bara, utan det är någonting som kommer utifrån och tilltalar mig. Och det tänker jag är viktigt också med en god andlig vägledare. Absolut. Att inte det bara blir att bekräfta min egen lilla bubbla, utan också att ta mig ur den. Anden slungar oss ut ur oss själva, in i Kristi famn, ut till de andra. Så det tror jag är väldigt viktigt, det du säger, att vi inte tror att det bara är för min egen skull, att jag ska bli en
andlig människa. För det finns också en frestelse i det andliga livet att låsa upp sin andlighet. Och vi vet ju att det är egentligen det enda Jesus är arg på, så är det ju fariseerna. Ja. Och de var ju de frommaste, de bästa, de som egentligen stod honom närmast, men de frestades till andligt högmod. Och den faran finns ju också. Precis, och då är den här texten en god påminnelse om att vi får andens gåvor för det gemensamma bästa. Just det. Och det är ju det som kyrkan bygger på, att vi delar våra gåvor med andra. Och det är det som världen förväntar sig av oss kristna. För det finns ju väldigt stora förväntningar. Och det tycker jag är viktigt för oss att komma ihåg, att det andliga livet är inte min privategendom, utan det är till för de andra. För att de ska få hjälp och stöd genom de gåvor vi har fått. Tack så mycket. Nådegåvorna är olika, men anden densamme. Hur kan du leva det budskapet i ditt liv? En pärla som slipats av vatten och av sand. Jag som plockat sömt och vilar i trygghet i din hand. En pärla in till andra på bandet kring din hals. Ibland helt utan gnista och ingen lyster alls. I dina ögon vacker, det skönaste du sett och alltid eftertraktad. Du längtade så hett att just en